Välkomna till Frihetsnytt och veckans nyhetssamtal. För ett år sedan blev det kravaller när den dansvenske politikern Rasmus Paludan brände koraner på olika platser i Sverige. Det som i massmedia kallas för påskupploppet. Men nu, ungefär ett år senare, meddelar åklagaren i Malmö enligt Expressen att Paludan är misstänkt för brott i samband med en koranbränning i den mångkulturella stadsdelen Rosengård i Malmö. Med oss för att kommentera detta har vi Rasmus Paludan själv. Välkommen, Rasmus. Tack så mycket. Alltid trevligt. Du är misstänkt inte bara för hets mot folkgrupp utan också förgripelse mot tjänsteman och förolämpning. Vad är din kommentar om det och vad grundar polisen sina misstankar på? Ja, alltså det här blir mycket spekulation. Men jag har fått veta att det är två fall av hets mot folkgrupp. Ett skulle ha hänt påskafton på rastplats Skånegården vid Öresundsbron. Där jag ju blev träffad av en sten så jag började blöda på benet. Och en ligist körde igenom kravallstaketet med sin bil för att mörda mig. Det är den ena hets mot folkgrupp misstanken. Den andra är då på brant någon sorts väg när Rosengård den 6 september. Där jag hade en torgmöte som en del av valrörelsen för Stramkurs Sverige. Så det är de två misstankar som gäller hets mot folkgrupp. Och vad som gäller förgripelse mot tjänsteman. Då får jag säga att det är totalt som det övriga övrigt korkat. För det verkar som att när jag ville ha en allmän sammankomst i Lindome söder om Göteborg. Då var det antagligen någon polischef som heter Emilie Kullmyr som bodde nära där. Och det är det enda skäl att de menar att det är förgripelse på tjänsteman. Och jag tycker liksom det är totalt konstigt för man får ju ha allmän sammankomst även nära platser där polischefer bor. Så det är lite skrattretande. Och sen det sista är ju då förolämpning. Och det är normalt under enskilt åtal. Alltså det är något som inte väcks av åklagaren. Det måste man själv gå till tingsrätten med. Så det är ju, man kan säga så här. De har verkligen försökt hitta allt vad de kunde. Vad tror du att rättsväsendet i Skåne vill uppnå med det här? Ja, alltså Skånepolisen hatar ju mig för de vill ju gärna vara snälla mot ligister och sådana för att ligister har ju tagit över Malmö kan man säga. Och Skånepolisen som har lite problem med att förstå hur ligister tänker, de tror att om de går mot mig då kommer ligister respektera dem mera. Men så funkar det inte för ligister respekterar inte polisen och ligister respekterar inte svaghet. Och om man går efter mig och försöker sätta dit mig därför att man gärna vill vara snäll mot ligister, då är man svag. Och det har ligister ingen respekt för överhuvudtaget. Så det är ganska dumt, men det är nog därför, tänker jag, att Skånepolisen gör så. Åklagaren påstår att det är av utredningstekniska skäl som är orsaken till att det har dröjt så länge, ett helt år faktiskt. Vad innebär det egentligen och köper du den förklaringen? Alltså det verkar verkligen mycket konstigt. Alltså man kan säga så här, uppenbarligen är det inte ett fall som åklagaren tycker är mycket viktigt. För i så fall hade han ju inte dröjt så länge med att försöka kontakta mig. Och dessutom ska man säga att allt det här jag kommenterar omkring är egentligen bara något jag har från media. För att polisen har ju än så länge inte ens delgivit mig någon misstanke. De har bara skrivit till mig att du misstänkt för brott kom till ett förhör. Men inte var brott det är. Så det får jag läsa i tidningen. Det verkar ju vara lite bananrepublik. Tack så jättemycket Rasmus för att du ville kommentera den här händelsen. Och tack till er lyssnare som var med på nyhetssamtalet idag. Tack. Svenska bok- och mediemässan är Sveriges största och viktigaste forum för en fri och ocensurerad debatt. Bokmässan har också en egen tidning som kallas Frihetsnytt. Och den tycker jag att du ska prenumerera på till det facila priset av 45 kronor per månad. Prenumerera nu!